Hej och välkomna till Sundhult. Idag ska ni få följa med på rekoutlämning av ägg. Och innan dess så behöver jag ju plocka äggen. Och sen blir det lite snack om solcellernas effektivitet i våra pumpsystem. Den där bryggan som är där, vad är det för något? Jag vet inte vems det är. Lite sladd har vi där. Ska se. Den är väl... Vill du ha mer så kan man lägga den på andra sidan. Först var jag funderat på om man skulle ställa den uppe på bryggan. Då kommer mer utav det skugga där då. Mm. Det blir så här. Vi kan ju ta ner lite utav det riset som är framför. Ska göra det. Justerar vi solcellen här så att inte det ska komma skugga på den. Det är så att alla cellerna som ligger i en kolumn här kan man säga är seriekopplade. Så att så fort någon blir skuggad i en sån ruta då kommer den påverka hela den kolumnen. Sen är det bypassdioder mellan varje kolumn så det blir inte påverkat. Den påverkar bara den ena kolumnen. Och sen vill vi ha den i söder helst här då. Så vi verkligen utnyttjar den ordentligt. Det är bra här vid sjön. Så behöver vi inte få skugga från några träd. Till och med så att det är bra för vi får reflektioner från vatten också. Då har vi söderläge där. Så nu står den lite vriden från söder men jag tror det gör inget. För att det kommer ändå påverkas av skuggorna där, av träden som vi har där. Så då får vi bättre optimalt om vi flyttar den lite häråt. Och så får vi förhoppningsvis reflektioner av vattnet också. Kanske inte gör lika mycket effekt nu när den står så lutat. Men lite gör det säkert. Och sen utnyttjar vi kvällssolen längre också. Precis. Så att den laddar. Så att det finns batterier till morgonen. Och här har vi alltså, vi har inte haft pumpat ur denna sjön tidigare. Det finns en bäck i en av hagarna som vi har låtit djuren gå ner och dricka i. Men det blir väl lätt väldigt nedtrampat om de är i bäcken direkt. Och dricker de ur stående vatten så kan det även bli mer problem med leverflundra som sitter på gräs nära vatten. Sen är det helt enkelt så att det är väldigt låg nivå nu i bäcken. Så då kan vi pumpa upp ur kalvsjön här. Och sen tar vi med en vattenslang. Vad kan det vara? Kan det vara en 200 meter bort? Någonting sånt? Någonting sånt eller 200 meter. Solcellen är just nu 50 watt. Laddar batteriet med 4 ampere. Får ladda upp det. Vi kör ju pumpen här i och den drar ungefär 50 watt. Mellan 4 till 7 ampere drar den när den kör så att det drar en del. Men just nu så laddar den med ungefär 50 watt då, som solcellen ger. Och det är trots att nu är det ju väldigt diffust. Solen gick i moln här. Nästan jämngrått. Man ser en ljus fläck på himlen bakom molnen men det
Det är inget direkt solljus längre. Vi har ju haft problem med det andra pumpsystemet, att det drog ur batteriet. Och där visade sig ju att vi hade satt solcellen i våras. Och sen har den stått på samma ställe och det hade vuxit upp gräs och även sly. Så det täckte hela den nedre raden. Och det gjorde ju att hela solcellen blev påverkad. Så den hade max gått upp i 40 watt laddning på en 180 watts solcell. Och då var det alltså topp när det var max på hela dagen. Jag kan se här i appen att det står att den har förbrukat 46,5 ampertimmar ifrån batteriet. Och just nu då laddar med 4 ampere och 50 watt ungefär. Och state of charge, SOC, ligger på 54%, så den har dragit ut ganska mycket här. Men då var den låg, väldigt ja, då, låg igår. Det var en vattenslang som hade släppt. Vi hade haft, det var en trädgårdsslang. Vi hade inte de hårda Biltema slangarna, utan vi hade en mjuk trädgårdsslang. De är väldigt känsliga för när det blir varmt och de ligger med tryck, så släpper de lätt ur kopplingarna. Så den hade helt enkelt släppt och sprutade ut vatten konstant. Solen värmer ju vattnet i slangen så att det blir ännu högre tryck, så att då puffar den ut. Nu gick solcellen upp på 65 watt faktiskt när jag kände att pumpen gick igång. Så pumpen gick en liten stund och då tar den ut mer effekt ur solcellen. Det betyder att solcellen får så mycket effekt den behöver för att göra den här typen. Den går just nu på bulkladdning. Det finns olika algoritmer att den håller nivån och lite olika laddningsprofiler för hur systemet laddar batteriet. Och då kunde vi se här nu att när pumpen satte igång, då tog den ut mer. Eller också var det att solen kom. Ja, nu kom solen lite grann, men inte mycket. Jag tror det var det som gjorde skillnaden. Ska se vad den laddar med. Nu laddar den med 5 ampere istället. Vad är state of charge? Den var 54% tror jag sa. 55%. Det är smart att lägga veden med den här biten neråt, så att när fukten stiger upp genom cellerna, att det stiger upp ut. Har man det på det hållet så sägs det att vätan fastnar i barken så det inte tar sig ut. Så därför lägger jag upp det med barken neråt. Också plocka äggen. Det är asen vi hör här som kör i packeriet. Problem med hackade ägg. Det började väl egentligen när vi hade äggmobilen stående på ganska brant åker. Så att vi kunde inte ställa den så att den inte lutade. Men det gjorde att det blev en väldigt dålig lutning på två av raderna här på redorna. De står ju varsitt hål här inne i redosutrymmet. Det vi har gjort nu, dels så försöker vi vara noga med att ställa vagnen lite mer i längsriktningen. Så att vi kan i backen, så vi kan justera den med underlag under draget.
Och sen har vi justerat ner rederna i lite kraftigare vinkel. Så att äggen verkligen ska trilla ner med vatten. Men det är ju svårt att byta ett beteende. Så en del av hönorna, de hackar nog på äggen så fort de kommer ut. Här har vi en liten surtant som har bestämt sig för att ruva. Hon har ju inte några ägg att ruva för de trillar ju under. Hon ser att det ligger något ägg där, men de rullar ju under. Men hon kommer ligga där i 3 veckor ändå. Och det gör ju inte så mycket. Hon stör ingen. Så hon får ligga kvar där helt enkelt. Jag jagar inte ut henne, utan hon sitter där inne. Så ger hon ju upp till slut. Dörren stängd in till sittpinnarna. Det är några som redan nu är 7:15 har satt sig. Det är väldigt stor skillnad. Vissa av dem sätter sig nu då redan. Och sen är de sista kanske gå in i 10 kanske. 9-10. Men då har vi ju dörren stängd så de kan inte gå in här in i redesutrymmet och skita ner i värpreden. Och sen går jag hit. Antingen så kan man ju öppna dörren på kvällen när de har satt sig på pinnarna. Om man vill ha lite sommar. Eller så går man upp tidigt och öppnar dörren. Det är 5:30 ungefär. Då får de komma in här och värpa igen. Det går nog ner lite när det blir så här jättevarmt. Ja, jag tänker det med. Då går det ner lite, men... Vi är även vitrötta. Ja. Så det kan man inte stå. Tack mycket. Tack. Det är bra att titta. Nej, det behöver jag inte. Bästa äggen. Tack för det. Tack. Tack. Vi står nu vid vårt andra pumpsystem och här har vi noterat att pumpen går alldeles för ofta. Det känns inte logiskt jämfört med hur djuren skulle dricka. Så att det där kommer vi titta närmare på i en senare film. Men tills dess så säger jag hej hej från Sundhult!